God morgon, god morgon. Så här ett par dagar innan julafton så tänkte jag faktiskt bjuda på ett riktigt härligt recept på revbensspjäll. Tjocka revbensspjäll som jag ska göra en härlig glaze till, och så ska de få bakas i ugnen ganska länge så de blir riktigt möra och goda. Och till det ett friskt äppelmos smaksatt med lite ingefära. Men vi drar igång med själva glazen på en gång. Grunden i glazen är vanlig klassisk barbecuesås och japansk soja. Sen har jag sirap, ganska mycket också. Vi vill ha ganska mycket sötma i de här revbenen. Apelsin, både saft och skal. Och sen kommer jag i Sichuanpeppar som är en lite sån kraftig peppar. Och som gör att det domnar bort lite grann i munnen. Men väldigt härlig smak tycker jag. Väldigt god att använda just till fläskkött. Så det ska vi ha i. Stjärnanis. Otroligt gott. Har man använt mycket sån five spice som man har ofta i Asien så brukar man ha lite stjärnanis i den. Det är också en väldigt god smak. Lite julig smak och framförallt väldigt gott tillsammans med fläskkött. Och sen har vi apelsinskalet. Barbecuesåsen som vi hade i början, den ger bara lite så här skön rökighet till den här glazen egentligen. Utan mer kommer den smaka apelsin, lite Sichuan, soja och så vidare som kommer dominera. Glazen ska bara få koka upp så vi får ut smakerna ur stjärnanisen och pepparn. Och sen ska vi hälla det över revbenen. Revbenen jag har valt idag är tjocka revben. Och det tycker jag det ska vara till jul. Det är ytterst personligt. Men det tror jag också är det vanligaste runt om i Sverige att vi använder tjocka revben. Det finns ju tunna revben, det finns kamben och så vidare. Styckade på lite olika sätt och lite olika delar av själva grisen. De tjocka kräver lite längre tid. Och jag tycker att det är härligt att steka dem i ugnen med den här vätskan. Man kan säga en sorts bräsering, att man gör dem färdiga i den vätskan som man har. Det ska tänka på att vi har soja här i, vilket är salt. Så vi behöver inte krydda så mycket med salt från början. Utan vi kan ha lite flingsalt på sen precis innan vi serverar. Så ingen salt på själva revbenen. Den varma glazen som fått koka upp på revbenen. Och sen när vi steker dem i ugnen 140 grader så vänder vi dem varje halvtimme. Så att köttsidan kommer upp och bensidan om vartannat. Ungefär 2-2,5 timme så är det färdigt. Äpplena skalar vi och så bara skär vi ner dem med lite grövre tärningar ska jag säga. Och så ska vi koka dem här tillsammans med ingefära, färska ingefära, lite socker och eventuellt lite vatten. Beror på hur mycket vatten själva äpplet släpper i sig själv. Men vi vill inte att det ska bli någon äppelsås utan det ska bli ett äppelmos. Så var försiktiga med vattnet tills att de verkligen börjar bli mjuka. Då kan man tillsätta lite grann för att få en perfekt konsistens. Äppelmoset här, det kan koka på ganska hög värme. Man kan till och med lägga lock på och sen låta den stå så den verkligen kokar. Är det så att man har mycket tid så kör lite lägre värme och gå ifrån spisen. Men se till att röra lite då och då. Det finns ju faktiskt socker i kastrullen och får den stå länge så är det så att det sjunker i botten och så finns en risk att det karamelliserar. Och det vill vi inte utan vi vill ha ett ljust äppelmos i det här fallet. Till det här så ska det passa väldigt bra att göra en rödkålssallad till exempel, eller klassisk rödkål. Rödkålssallad har jag ett härligt recept på köket.se om ni vill se det. Vad gäller mig själv så kommer jag faktiskt fira min jul med revbensspjäll, med sill, med lax och så vidare och så vidare. Jag är en otrolig traditionalist skulle jag vilja säga vad gäller julen. Jag älskar känslan av att det är jul hemma, man har myset, hela den här grejen. Så det blir familjen, klassisk julmat. Det räcker med en dag, sen är jag nöjd. Men det här klassiska julfirandet, det passar mig utmärkt. Glöm inte att vända revbenen. Det blir så mycket godare när man får den här jämna glaseringen. Det tar ungefär 2,5 timme. Med det här så vill jag passa på att önska er en riktigt, riktigt god jul. Och julförberedelserna, de fortsätter här i kökets middag imorgon. Då är det Lisa Lemke som bjuder på gravad lax och en lyxig Jansson. Missa inte det. Hej då!